Påverkansvarig är en fantastisk form där man får möjlighet till dialog med alla deltagare som är med på kongressen. Man skulle inte kunna få det på det här viset och få så levande rum med massor med diskussioner och viljor som brottas med varandra kring vad man tycker och tänker. Och där man faktiskt under en hel dag har möjlighet att kunna tänka och ändra sig om man nu kommer på att ja, men det där kanske inte var så bra. Tycker formen är utmärkt därför att det ges möjlighet att fråga om och fråga samma sak så att den landar, och jag upplever att de som har varit här har blivit nöjda och förstått de frågorna och har då kunnat liksom ha åsikter kring det då. Fantastiskt bra. Jag har känt, man har läst på kongresshandlingarna och förberett sig så mycket man har kunnat. Man har haft en tanke med sig in i påverkanstågen, men under tiden man står där så förändras man i tankarna och det öppnas nya vägar, vilket är en fantastisk känsla. Det är det vi vill med vår samverkan i partsarbete och så vidare. Och så självklart ska vi göra likadant på Vårdförbundets kongress. Så jag tycker det är en härlig möjlighet, en fantastisk möjlighet till påverkansmöjlighet och dialoger. Kanon är det, toppen.